var svårt att veta hur folk skulle reagera. Om de kunde vara med, för det är ganska mycket för alla i skolan. Och om de skulle prioritera det här. My name is Philippe Raposo and I'm studying the piano at the jazz department. Jag heter Clara Jonas och jag går andra året på musik och media. Jag heter Amanda Larsson. Jag studerar klassisk sång, tredje året på kandidatprogrammet. Jag heter Jonathan Lind och spelar trummor på lärarprogrammet. Hej, jag heter Erik Jakobsson. Jag var med på det här projektet och spelade tuba. Jag kommer från den klassiska institutionen och går där andra året kandidat. Ja, jag stod och sjöng opera i ett övningsrum, något som jag gör typ en gång varannan månad. Ja, då kom Claudia in och sa så här: "Ah, vill du vara med?" Och då sa jag så här: "Ah, jag spelar tuba, kanske inte ska sjunga opera." Jag heter Mokrian. Jag går på folkmusikinstitutionen. Jag går på master. Jag spelar cello. David Rodriguez and I play percussion from Senegal on the folk institution and I'm studying concert music from Andre Cultura. Jag heter Jonas Grumstedt och jag är basist på jazzinstitutionen. Jag heter Alf Karlsson och jag spelar elgitarr på jazzinstitutionen. Hej, jag heter Nikolas och jag är student på jazzinstitutionen och mitt instrument är trombon. Spännande att man blev satt utanför sin comfort zone väldigt mycket och det tycker jag är väldigt bra och väldigt givande. Jag tyckte det var väldigt kul att sånt här initiativ togs. Att det, jag har tänkt på det väldigt länge att det vore kul om att göra någon gränsöverskridande grej mellan institutionerna. Man hade väl kanske lite fördomar så här, men jag tycker inte man har märkt alls. Det har bara varit jättekul. Yeah, the result was amazing. I mean, that's difficult to gather people from all those departments and special to do something together like we did.
var jätteentusiastisk och jätteglad att få vara med. Och det var bara, det blev bara roligare och roligare när man började spela. Inspelningen blev underbar. Det var bra sammanhåll. Och folk hade kämpat. Man hade verkligen lagt tid. Jag tror det blir jättefint resultat, absolut. Och fint stämning. Tack.